Wow, tack. Jag är lite extra nervös. Det är nämligen en kvinna i publiken ikväll som... Ja, min mormor är här ikväll. Jag tror till och med vi har... Det där är inte min mormor, vill jag bara säga när jag fortsätter det. Där har vi. Det är min mormor som är här. Yes. Och jag har velat göra någonting för min mormor. Och har liksom satt och tänkte vad ska jag göra. Och vi pratar ofta på telefon, det är väl en av dem som jag är närmast i min släkt. Och då pratar vi ofta om Alf, min morfar, som har gått bort. Och då får jag alltså inför det här kontakt med min morfar, Alf. Och han ger mig den här låten till min mormor Mona. Som är här nu då. Så jag ska framföra min morfars låt. Och när jag har liksom lyssnat på den så kände jag ju så här, det är mycket barn som lyssnar och så där. Passar det verkligen? Och det tyckte han. Så att här kommer då från Alf till dig nu då, Mona. Låten heter också Lilla Mona. Jag sjunger en sång ifrån himmelen min. Lilla Mona, jag sjunger till dig, den är din. Och om jag fick leva om livet med dig skulle jag troligtvis tackat nej. Lilla Mona, det är Alf. Han visar verkligen att det skulle göra så här. Lilla Mona, det är Alf. Jag sitter i himlen och saknar dig ingenting alls. Ingen vet, bara du, hur vår bil gick i tur. På en bro till en älv gick den av sig själv. Ja, när livet är över är allt uppenbart vad som har varit härligt och vad som har skavt. Tycker ni jag är pinsam och att jag tar i? Det skiter jag fullkomligt i. Lilla Mona, vet du vad? Duvan som flög in i fönstret du stängde var jag. Jag vet inte om ni kommer sabba när ni klappar takt faktiskt. Jag har plockat blommor, jag har plockat svamp. Jag har plockat bär, plockat in, plockat fram. Jag har rott runt i ekan helt planlöst ibland. Bara för att vara i fred lite grann. Det är magiskt mitt i vilan att få skälla ut dig i tv ifrån andra sidan. Skämde ut oss ibland vänner, drog upp persienner när jag står och klämmer på. Lilla Mona, får begripa, jag såg inte tv:n när du stod i vägen med fika. Alf kom in, det är mat, men för salt, för min smak. Det var rått, det var kallt, mellan oss framför allt. I himlen är allting så vackert och lugnt. Fantastiskt att äntligen tala till punkt. Tycker ni lilla Mona får oförtjänt skäll, har jag himlen i ryggen ikväll. Plumpa skämt när du drack vin och du satte knivar med spetsen upp i diskmaskin. Jag fick utbrott, givetvis. Jag har talat med Jesus, den jäveln förstod mig precis.
Ikväll sjunger änglar i kanon och kör, i stämmor med mig och i texten jag för. Och håll dig i liv nu, jag hejar på dig, och gråt inga tårar för mig. Sena för du lockat håret, jag skett på mig, det rann på perrongen, men vi hann med tåget. Drick med måtta, ta din tid, jag önskar dig verkligen bara ett långt lyckligt liv. Över öken och sten, över hav, äng och land, vill jag uttrycka mer än jag kan, än jag kan. Det är mer än okej här i himlen just nu utan dig. Men när vi ses igen blir ett helvete i himmelen. Tack så mycket.